farligt, farligt. Och hade domaren tryckt i Peter hade han kunnat ta för Lenny spel där också. Men det var naturligtvis rätt att inte blåsa där, även om han fick ner en hand i backen där. Ja, vi 1-0. Kim Holmlund hittar Linus Henriksson på bortre stolpen och Barbro tar ledningen med 1-0 efter 11-7 av den första perioden. Underbar framspelning av Kim Holmlund. Och det är naturligtvis så med de här spelarna som går på avslut hela tiden. När de väl passar så är det några som är beredda på det. Och Linus fick en väldigt, väldigt snäv vinkel in. 1-0 till Varberg efter 11-7 alltså. Assistent täcker bra. Sen Kjellman. Bra spelat. Kjellman 2-0, 16-05. Får en enhandsskott på en retur som lite turligt naturligtvis. Men han fullföljer och slår till bollen. Och det är 2-0 till Varberg efter 16-05. Mycket fin dropp där av Peter Rudestig. Något sätt. Kommer Valgen som söker av det Tito. Tito Tito gör sitt första mål i Varberg och 3-0 till Varberg efter 7-18 av den andra perioden. Valgen driver upp bollen på kanten och hittar till Tito framför målet och det är 3-0 i Sparbankshallen i Varberg. Ja, det är härligt att se. Det är så att AIK får frislag och vi har 21 sekunder kvar på utvisningen. Och då har vi reducerat 3-1. Libakasp hittar Carl-Johan Nilsson med bort i stolpen och det är reducerat för AIK efter 14:39. 3-1 efter ett mycket snyggt spel utav AIK i powerplay. Farligt igen. Kommer Linus Henriksson, Varberg kommer. Henke Olofsson bryter in 19:22 till 4-1 till Varberg efter att Henke Olofsson har gett utökat Varbergs ledning till 4-1. 19:22 alltså och vi skriver 4-1, ett oerhört viktigt mål för Varberg naturligtvis, men precis lika tungt för AIK precis i slutminuten här utav den andra perioden. Så att Kim Nilsson som kommer från ner bollen djupt igen. Och där har vi Kim Nilsson, 4-2, assist utav Carl-Johan Nilsson, 3:24 spelare utav den tredje perioden och en smakstart för AIK som gör det jättebra i detta bytet. De är värda den här reduceringen måste jag säga. Här, Varberg blir väl försiktiga. Tar lite ben och studsar men Sjögren återigen är med på noterna. Eriksson. Titel 5-2. Svensson assist. Snyggt spelat utav Varberg flera gånger där. Men det slutar med att Svensson hittar Titel på Fortestolfen. Det är 5-2 i Sparbankshallen i Varberg efter 17:16 av den tredje perioden. Titel sitt andra mål för denna afton. Och då har vi 6-2 Erik Svensson. Assist utav Magnus Svensson igen. Och Erik Svensson gör sitt första poäng i Varbergs blå tröja också. Vi har alltså 6-2 efter 18:36. Som man vill säga i sista änden. Kunde avgöra detta. Och då har vi Henke Olofsson som gör 7-2 i tomkasse och får därmed bli tvåmålsskytt denna dag. 19:58. Anden tickar till tiden där. Jag vet inte om det var Svensson eller om det var Erik Svensson som fick assist. Erik, ja. Erik Svensson fick assisten där. Gjorde det klokt att inte hasta sig och dansa på